Vänner, jag läser Johannes kapitel 6, vers 15. Jesus drog sig undan. Drog sig undan och tog sig upp på berget. Helt ensam. Helt ensam. Oj, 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 här var det halt. Han tog sig upp på berget. Han drog sig undan. Nu och då, Jesus. Tog sig upp på berget. Helt ensam. För att be. För att vara för sig själv. Och be och fundera. Jag vet inte vilken kamp han utkämpade. Vilka bönerop han sucka. Men han bad och han var inför Fadern. Ofta ensam upp på bergen. Han drog sig undan. Står ofta i Bibeln. Hela. Läs Johannes kapitel 5. Johannes kapitel 6. Du får så mycket där. Undervisning och förståelse för Jesus och Fadern. Och i kapitel 6. Han undvek inte svåra ämnen. När han märkte att han fick motstånd, han märkte att det var negativa reaktioner, så han gav inte upp och backa och så ursäkta sig, utan han fortsatte med ännu tuffare undervisning, ännu mer radikal undervisning. Han är livets bröd. Den som inte äter mitt kött och blod, han har inte evigt liv i sig. Han talar om att han kommer som bröder från himlen och vi tror på honom. Vi som äter och dricker, vi blir ett med Jesus. Det här var ett så hårt tal. Det står i kapitel 6, vers 60. Det här var ett hårt tal. Vem står ut med att höra honom? Det var ett hårt tal. Alla åker på sina vägar och vill liksom inte, vill inte här följa kanske Guds väg, utan kör sin egen väg. Det är bekvämast så. Det var ett hårt tal. Vem står ut med att höra honom? Sa många av hans lärjungar, inte närmast, men många andra som trodde på honom, så fick nog. Och i kapitel 6, vers 66, märk väl siffrorna 666. Mer än det i en annan video. Men det här är grymma saker och det är så tydligt och klart. I den versen, kapitel 6, vers 66, så står det att de lämnar honom. Alla hans lärjungar, de lämnar honom. De stod inte ut, det var ett hårt tal. Och de lämnar honom. Och Jesus vänder sig till sina närmaste lärjungar och frågar: vill ni också gå bort? Vill ni också gå bort? Jag har läst de här verserna många gånger om och om igen. Men nu blir jag fylld med tårar i ögonen. Och jag liksom var berörd av den här frågan. Vill ni också gå bort? Och jag suckar. Herre, förstås inte. Jag vill aldrig gå bort från dig. Petrus svarar: Herre, till vem skulle vi gå? Du har det eviga livets ord och vi tror och förstår att du är Guds helige. Så vart ska vi gå? Och jag har samma känsla. Jag är uppe på berget här och suckar och ber. Jag har mina våndor och min kamp och min oro och stress och allt jag kämpar med. Det är många saker som är på mitt samvete och i mitt sinne nu och i mitt hjärta. Och fortfarande ber jag: Herre, hur länge ska jag våndas och ängslas? Och i allt det här finns det hopp. Det finns tro. Till vem skulle jag gå? Herre, till vem skulle jag gå? Det sista jag ville att gå bort från dig, Herre. Till vem skulle jag gå? Du har det eviga livets ord. Du är livets bröd. Du är livets ord. Du är vägen, sanningen och livet. Och vi tror och förstår att du är Guds helige. Så förstås inte går jag bort från dig, Herre. Hur det än stormar, hur det än verkar och känns, så går jag inte bort från dig, Herre. Till vem ska jag gå?
Jag tror, Herre, och jag förstår att du är Guds helige, den utvalde, Guds messias. Till vem ska jag gå? Tack, Herre. Här jag står nu på berget. Jag drar mig undan en stund och jag står på berget i ensamhet. Så vill jag också, min vän som hör på det här, ta in i ditt liv. Om du är på en enslig väg, en ensam väg, kör ensam i bilen på väg någonstans. Ditt liv är kaos, ditt liv är upp och ner. Du har inte sovit, du är trött, du har kamp, det är vånda. Relationer som får stryk och det är jobbigt på så många sätt, du är sjuk. Vet att det finns en väg vidare. Om du går till fel väg, så vänd om. Om du är på fel väg, så vänd om från din villoväg. Kör åt andra hållet. I Jesu namn, och omvänd dig från din synd. Vänd om från din synd. Kom till Jesus. Psaltaren 103, vers 1-5. Lova Herren min själ. Hela mitt inre ska prisa hans heliga namn. Lova Herren min själ. Och glöm inte allt gott han har gjort. Han som förlåter dig alla dina synder och botar alla dina sjukdomar. Han som återlöser ditt liv från förgängelsen och krönar dig med nåd och barmhärtighet. Han som mättar ditt begär med sitt goda så att du blir ung på nytt som en örn. Det är Guds ord. Ta emot, uppmuntra, min vän. Och kom ihåg, som jag sa i förra videon, Herren är min herde, men ska inget fattas. Läs Psaltaren 23 än en gång. Var välsignad, gå upp på ditt berg när du behöver vara ensam. Dra dig undan en sväng, en timme eller två. Be till Herren, sucka inför Herren och lägg allt inför Jesus. Han som förstår, han som vet allt, han som kan allt. Han som älskar dig så mycket att han talar sanning om synd och dom, om rättfärdighet. Och det heliga ande ska påminna dig om alla de sakerna. Allt vad Jesus har berättat ska den heliga ande påminna dig om Guds kärlek, om Guds nåd och hans barmhärtighet, men också om synd och dom. Så vänd om från din villoväg, vänd om från falsk lära, vänd om från synder och bedrövelser och kom till Jesus. Gå på Guds väg på nytt. Ta dig upp på berget och ropa till Herren. Jesus, tack för den här platsen, för det här berget, för den här stunden, Herre. Välsigna min vän som lyssnar på det här. Helige Ande, kom och rör vid min vän. Rör vid hennes och hans hjärta. Jesus, hela hans kropp, hela hennes kropp. Befria honom, befria henne. Jag ropar ut frihet för de fångna och syn för de blinda. För att ge dig betryckta frihet. Frihet, min vän. Och jag ser mig själv i spegeln. Jag ropar till mig själv, frihet, Mårten. Frihet, glädje. Tack, Jesus. Tack för ditt ord som är sanning och sanningen gör oss fria. Tack, Jesus. Du som hör det här och känner ett tyngt hjärta, så ta emot Jesus. Omvänd dig, låt döpa dig i vatten. Ta emot den helige ande. Gå med Herren, min vän. Gå med Herren på ett nytt sätt. Mer allvarligt, mer med glädje, mer radikalt, överlåtet. Strunta i vad folk säger och tycker och tänker. Strunta i traditioner och stadgar som bygger på människors stadgar och traditioner. Och inte på Kristus, Kolosserbrevet 2:8. Se till att ingen rövar bort det med sin bedrägliga och tomma filosofi som bygger på människors traditioner och stadgar och inte på Kristus. Så bygg ditt liv på klippan Kristus, på sanningen. Han som är livets bröd. Den som kommer till mig ska aldrig hungra. Den som tror på mig ska aldrig någonsin törsta. Den som kommer till mig ska jag sannoliken inte visa bort eller kasta ut. Läs Johannes 6, kapitel 6, vers 35-36. Det är Guds ord.
Tack att du lyssnar, tack att du också vill gå ner på knä och upp på berget och lyfta händerna och överlåta ditt liv till Herren på nytt. Han tar emot dig, han älskar dig. Han älskar dig, min vän, och han tar emot dig. Så som kommer till mig, säger Jesus, ska jag aldrig någonsin visa bort. Ännu ett ord sist här. Hebreerbrevet kapitel 13, vers 5. Gud själv har sagt, jag ska aldrig lämna dig. Jag ska aldrig överge dig. Tack Jesus, tack och lov. Amen. Amen.